grilla med mina syskon. Så skulle jag besöka hemma hos kyrkans familj. Ja, välkomna. Kul att ni alla har kommit. Vi vill passa på att säga att vi är hemskt glada för att vi har kunnat anordna något sånt här i KSAF. Och vi hoppas verkligen på att det kommer kunna skapa en bredare debatt kring ämnet. Att vi inte bara slutar här. Det ska bli en förståelse också. Jag har en anekdot kan jag berätta. Jag var i Kulusamhället. Och jag bodde i centrala Arbilhavnby. Jag hörde de explosionerna runt omkring. Det fanns många bilar också. Om det. Och jag gick på taket och lyssnade på. Så då var det min närmaste kontakt med Kampan. Det som hände 1915 i Osmanska riket riktades i första hand mot armenier och sen så i andra hand mot assyrier. Och armenier och assyrier, det känner kurderna väl till för att ni samsades om Kurdistan i det stora hela. Och jag måste för den skull ta upp kurdernas roll i det här folkmordet så småningom. Och man påstod från regeringens sida att den armeniska gruppen var olojal, hade kontakter med Ryssland framförallt, men även fiendemakten av Frankrike och England. Och på grund av de här kontakterna skulle man deportera folk, alltså tvinga dem i väg ifrån sina hem. Och man låtsades att de skulle komma tillbaka. Att det här var bara en tillfällig under kriget, så länge kriget pågick. En stad i dåvarande Tjeckoslovakien. Staden hade cirka 15 000 invånare. Och dessa var cirka 3. Bomba sönder och ockupera det ena landet efter det andra, vilket jag kallar det yttre kriget. Så pågick parallellt med detta in i minsta detalj välplanerade inre kriget. Som hade ett enda syfte, nämligen att målmedvetet, systematiskt och industriellt utrota människor som betraktades som lägre stående raser. De som vid första selektionen inte ansågs lämpliga för slavarbete förintades omedelbart. Och jag vill gärna prata om dagens situation. Det som har hänt under andra världskriget kan vi inte göra så mycket åt. Men framtiden kan vi påverka, speciellt vi som är betydligt yngre än jag.